Nogra ekvahunar til, så har vi, om vi dividerar båda led, det här ändå, båda led med 2, så får vi i A där zeta upphöjt till 2, så tar jag med 4 zeta, så adderar med 7 är lika med 0. Okej, 14. Okej, då har vi PQ formellt, P är lika med negativ 4, Q är 7. Så, nu har vi zeta är lika med negativ 4 genom 2 plus minus negativ 4 genom 2 i kvadrat subtraherar med 7. Då har vi 2 plus minus roten ur 4 minus 7. Så har vi 2 plus minus roten ur negativ 7 är det, så har vi 7 multiplicerar med i upphöjt till 2. Så har vi 2 plus minus. Nej, inte 7. Det är 3 ska det vara. Så roten ur 3 kan vi skriva på det här sättet. Se till att i är utanför kvadratrotstecken. Därför i upphöjt till 2, roten ur av den är i. Det är zeta. Så zeta 1 är 2. Så tar roten ur 3 multiplicerar med i. Det går också att skriva på det här sättet. Zeta 1 är lika med 2. Så tar med i multiplicerar med roten ur 3. För att undvika missförstånd. Därför att om i är så nära roten ur tecken, då kan det hända att läraren uppfattar att du har gjort fel. 2 subtraherar med roten ur, adderar med roten ur 3 multiplicerar med i, eller z2 är lika med 2. Adderar med i multiplicerar med roten ur 3. Där b. Så har vi, om vi tar redan direkt där här. Det är redan okej. Okay. Så har vi z, adderar med 4, är lika med positiv negativ. Roten ur 9 multiplicerar med i upphöjt till 3. Upphöjt till 2 menade jag. Så har vi z, adderar med 4 är lika med plus minus 3i. Minus 4 där, minus 4 där. Så har vi z är lika med negativ 4 plus minus 3i. Då har vi z1 är lika med negativ 4 minus 3i. Zeta 2 är lika med negativ 4 plus 3.